det är jag som är Keio. Jag må kanske se ut som 19 år utåt, men jag är banne mig 76 år mentalt. Och nej, nu menar jag inte att jag bara sitter hemma och kollar på Malå efter 10 och klagar på Facebook om att allt var bättre förr. Eller? Utan det jag siktar på är mitt fruktansvärda korttidsminne. Ja, men hur ska jag ens minnas hur en celldelning går till steg för resten av mitt liv när inte jag ens minns vad jag åt till lunch igår? Men nu, mina damer och herrar, så har mitt korttidsminne börjat svika mig på helt nya nivåer. Jag kan inte längre avgöra om jag är glömsk eller bara paranoid av mig. Men nu börjar jag verkligen gå överstyr nu. Verkligen. Överstyr. Kan du snälla zooma ut när jag börjar bli lite obekväm? Tack. Vänta, har jag stängt dörren? Men har jag stängt av plattången? Men alltså, jag fattar inte. Det känns som om jag verkligen glömt något. Och det spelar verkligen ingen som helst roll hur hårt jag låste den där dörren. För att några timmar senare så kommer jag börja fundera på det igen. Alltså, du vet, jag tänkte att vi kunde köpa något till henne. Något, alltså bara litet som en symbolisk gåva eller någonting. Det behöver inte... Men alltså, jag fattar inte. Det känns verkligen som att jag har glömt någonting, men jag kommer inte på vad det är. Varför har du inga byxor på dig? Vet du, det är plattången. Jag visste det var plattången. Fan, jag glömde stänga av den igen. Som det kan gå. Men allvarligt talat, kan ni snälla säga att det är inte bara jag som är överparanoid på det här sättet? Men hörni, kan inte ni som varit med om såna här saker som har slutat dåligt, typ som att stryken har börjat brinna, eller ja, ni har glömt plattan på så har hela huset brinnit upp på. Det är jättehemskt såklart. Men kan inte ni bara dela med er av det och skrämma upp mig så att jag vet att jag inte är överparanoid i onödan? För att det är okej att bry sig. Okej, nu känner jag att jag babblar för mycket. Men vet ni vad jag gör när jag babblar för mycket? Jag försöker att coola ner mig själv med den här ramsan. Bunny, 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 tuki, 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 tuki. Hur gammal sa du att du var mentalt? 76? Snarare 6, men ja. Men kom igen, bara var med mig, det är jätteroligt. Jag säger bunny, bunny, ni säger tuki, tuki, så har vi det jätteroligt. Nu kör vi. Bunny, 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 bunny. Det är jättekul, jättekul. Det var säkert ingen som gjorde det. Pinsamt. Okej, jag är kanske lite övertrött, men jag hoppas att ni tyckte om videon. I så fall får ni jättegärna trycka på tummen upp. Glöm inte att kommentera och prenumerera. Annars så ses vi nästa vecka. Är ni med på en big bang?